Hej, mitt namn är Åsa Österberg och jag är barnmorska på förlossningen i Linköping. När jag inte jobbar på förlossningen så har jag ett eget företag där jag jobbar med förlossningsförberedande aktiviteter. Vem är du, Erika? Jag heter Erika Sundeborn och jag är utbildad barnrådgivare. I mitt företag Knutpunkten så hjälper jag föräldrar att bära sitt barn säkert och bekvämt. När jag inte jobbar med Knutpunkten så jobbar jag som undersköterska på förlossningen i Linköping. Och nu har du och jag, Erika, tillsammans, vi har spelat in en webbaserad kurs där jag ger er en födslokurs och i den kursen så får ni reda på latensskedet. Jag pratar om det aktiva skedet, jag pratar om övergångsskedet och krystskedet. Jag väver också in dig som partner så att du får redskap att bistå din kvinna när hon ska föda barn. Här ingår först naturligtvis profylaxandning med andning och avspänning som du har nytta av när du ska föda barn. I den här kursen så kommer jag prata om hur du kan bära ditt barn på olika sätt, barns positioner, lite olika värden som man kan använda sig av som jag även kommer att visa. Jag pratar även om säkerhet och lite tips och råd på vägen. Till hjälp när Erika och jag spelat in vår webbaserade kurs så har vi haft fotograf Laila Willebäck till hjälp. Och just nu är vi i hennes studio här idag och spelar in detta. Titta på länken nedan om ni vill komma och få mer information om Laila. Vår förhoppning är att ni ska få med er redskap inför förlossningen och första tiden med ett nyfött barn. Varmt välkommen till vår kurs.